through the highways till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll. Oh, jag stängde in han i dörren, Han kom in i basen. Okay, we're running to spawn right now with 10 mocha keys. I'm kind of scared, so 100 away, and I'm nosebleed, and I'm bleeding out of my nose, so I'm kind of ripped. Okay, I'm opening my crates. GG. Crowbar, easy. Screen share. No, I'm recording. I wanna watch. I wonder if I have enough inventory space. Dude, screen share. Oh, I got enough inventory space. The board's hacking. Record. I am. Oh, he block lifts me. Okay, he's getting banned. I got a heart attack. That's he faced in! I'm logging out. I'm going into the TS. Akta dig så du inte blir nedknockad. Sa jag att han suger? Oh my god! Sa jag att han suger? Herregud. Jag blev frisad! Vad blev du? Nej, du skämtar! What happened? Jag blev frisad. Try hard EXE, hopp in TS! This guy does. Did he eat a gapple? No, he didn't. He's eating golden carrots. Are you kidding me? Okay, the guy is coming for me. Oh my god, he threw at you. You're dead. No. You're not 1.7ing me. Please. Rip that deal to you. I should probably get the freak out of here. No, I can't. Have pearls? My speed cooldown is on. Oh, he's gonna rip me. I'm ripped. Come on! This cute. För han tror att jag är AFK. Han hoppar ner i ett hål. Han fick mina rapp. Okej, folks. He's in. Jag såg ju det han facear in. Easy record. Oh, his friend logged on. I'm actually ripped. Yeah, even though. And there is Iron Buddy is. I'm out. I'm freaking out. Nope. Oh, no. Screw what? That shit. It's probably how. Yep, I knew it. All right, stop going out now. I'm going to enchant stuff. I'm ripping. Edio. Yes. Oh, jag är död. Potta mig. Nej, det är du inte. Jo. Nej, du gör det här. You can do this. Oh my god. Ja, jag sa ju det. Du är bra ju. Oh my god. Men herregud, jag har ju varit till basen under honom ju. Gå tillbaka in i basen. Han är ju dålig ju. Gå tillbaka. Alltså, varför wasted pots? Jag wasted inte. Jag använde en. Men vad är det här för bullshit? Come on. Men de kommer snart göra det. Så fort alltså, du springer iväg bara... Alltså, då speedar jag och följer efter, alltså. Nej, han hackar! Då speedar jag och följer efter... Simon, you will get freaking ripped. Ja, du ser. Det är inte hacks. Jo, det är det. Nej. Ja, men han hoppar och gör det där samtidigt med benen och sånt. Ser du inte? Det är visst hacks. Han kan ha på hyperspeed, bro. Nej, det kan han inte. För ser du inte hur han snurrar runt 24-7? No, och ändå kanske. Går rakt framåt. Min kill. Jag sa ju det! God. Told you! Han dog ändå. Screw off. Oh, we have got a hacker. Okej. Okay. Försvinn. Sluta. Nej, men okej, det gör en 33 snusk. Sluta. Vadå? Jag kommer dö. Varför det?
blir rippad där. Är du spring? Jag försöker. Har du pott? Ja, det har jag. Åh, han blockglitchar mig. Han häkar. Han tog en här. Ja, han. Ja, han. Jag måste inte. Jag gör det. Ska jag komma upp? Strength 2, du måste klicka den. Så, då är det strength 2. Vilken skulle jag hoppa ner? Oh, nice. Okej, okay, jag måste gå och fighta honom. Ska hämta en bow. Okej, okay, vänta, har vi ingen bow? Nej, fighta inte honom! Men jag måste ju tagga honom i alla fall. Tagga bara snabbt. We got a water glitcher. Yes, we have. Get him. It's a retard, we're gonna get him. Ja, vi måste få. Du got pots? Han prullar. Oh, han failar prullar. Yes! We got him, yes! Åh! Oh. Okej, okay, jag strength 2, se till jag ska strength 2. Strength 2. Så. Strength 2. Åh, quick drop! Oh my god. Told you, easy. Nej, gör inte det, svara. Han är gank! Åh, easy! Please, no spleef. Shit. Oh my god, I didn't record that, Isaac. Rymeister got into this guy's base. We can go in here. We can get in here, we can log in here. No, don't. Oh, right. I'm in. Oh. How did you pearl in here? I pearled on that block, like. Hey, I'm ready. Go over to the base and watch if they're inside here. He's outside. Oh, he's closing all the doors. Ah, I'm getting ripped. Log on, Ryan. No. Don't do it. Wait until he goes back into the space. Okay, should I string 2? Yes. Is he inside? Okay, I string 2. Killed him. Oh, GG. Then he's log on. They're going raidable. Then he's on. Ryan, get down there. I swallowed my own heart. That doesn't make sense. But I did. He's in. Oh, they're raidable. I'm training. Okay. Spread. Okay, I'm strength 2. They're readable. We're readable!